Välja på, för då blir det bara att man ska slita och dra
Och det blir inte heller. Det är inte syftet, utan syftet är allting så detaljerat som möjligt i hästens utbildning. Jag låser inte fast. Jag vill att hästen ska ge efter. Sträcka sig lång och låg. Det är det första jag kollar varje dag när jag rider. Sträcker han sig framåt, neråt. Och söker min hand. Och när jag ger en eftergift, oavsett hur lång den är, så ska han följa med näsan. Då vet jag att nu kanske jag har en ganska så bra grund för att gå vidare. För den dagen som jag sitter och jobbar mycket med samling, då är det jätteviktigt att hästen fortfarande går över rygg. Och det här, att hästen söker min hand när jag släpper efter, det är mitt enda bevis för att hästen faktiskt är över rygg. Så jag kanske sitter där i min pia, och så vill jag då lätta på tygen. Då söker hästen framåt neråt. Och det här är liksom basic. Ställning, böjning, framåt neråt. Sökning till handen. Därför måste jag ha en dynamisk hand. Vi jobbar mycket mer med en dynamisk hand som vi flyttar. Så handen inte står stilla. Det är först när hästen är uppe på hög nivå. Då kan vi parkera handen i ett läge. Och jobba med små, små halvhalter. Men är man här i början och hästen måste få chansen att sträcka. Då är det viktigt att jag jobbar med en dynamisk hand. Som rör sig hela tiden. Så att jag inte får någon motspänning i munnen. Får jag motspänning i munnen, då kommer jag också få hästens skjutkraft rakt in i min hand gentemot bettet, och det vill jag inte. När vi jobbar så jobbar vi också givetvis mycket med sätet. Vi jobbar alltid hästen vänsterställd, vänsterböjd för vänster sitt ben och vänster skänkel. Och sen tvärtom till höger. Så vi kontraställer aldrig hästen, alltså att den går kvar i vänstervarvet och så ställer jag nacken utåt. Vi försöker att jobba med hästens muskulatur så att den får fortsätta att vara sträckare och böjare. Det är lite biomekanik i alltihopa också. Men det är själva gymnastiseringen. Så kollar jag bara lite att hästen är vändbar för hjälperna i början. Att han tar tygeltag, att han tar skänkel. För det kan ju vara så att helt plötsligt en dag så vill hästen inte lyssna ordentligt på ena sidan. Och då kommer vi få problem när jag kommer lite längre upp i skalan. Och det här är ju bara för tygen, och det här känner man ju igen från västernridningen. Att flytta framdelen för tygen. Så det vill säga att det bästa uppgift är att länga, korta, ställa. Och tyglarna är det som kommer att föra hästens fot. Och då kan ni se att då blir det logiskt för oss att inte jobba med det ledande tygeltaget. För det kan jag inte använda här i alla fall. Jag måste jobba ifrån den här mittpunkten. Och när vi har kollat här, vi jobbar väldigt mycket med spolarna. Öppna och sluta, och vi kan jobba med diagonal och förvänt sluta också. Men det är att spola bakbenen till bärighet och gymnastisera kroppen. Här hade man ju tänkt till redan långt tillbaka hur man skulle kunna gymnastisera en häst på bästa sätt. Just den här akademiska ridkonsten, den härstammar mest från barockens tid. Och under barockens tid så var ju ridning mera för nöjes skull än vad det var för krigsföring. Men annars var ju ridning och ridningens hemligheter, det var ju som idag om man skulle ha skvallra på varandra vad man använde för metoder genom krigsföringen. Det är ju absolut toxic. Och det var det då också. Man hade också sina hemligheter. Ja, nu vill vi lite öppna här för att kolla av det inre bakbenet. Och jag försöker att jobba med en skänkel i taget, ett bakben i taget. Det vill säga att min skänkel ska försöka pricka hans ut i det ögonblick som bakbenet är på väg fram. Då går vi över till sluta. Då måste han få titta lite grann. Jag har inte sån här total disciplinlydnad på mina hästar. Jag tycker de ska få vara lite hästar också. Och se sig om, bara de kommer tillbaka till arbetet, så är det okej. Okay. Ja. Tittar vi på bakdelen, så jobbar av vänstra bakben in till tyngdpunkten. Och det vi gör i skritt,
ska ju kunna vara logiskt för oss sen. Som ni ser, skänkel, skänkel, skänkel. Jag försöker att hålla koll. När kommer hans matben? Jag ska skänka på en sida i taget. Så går framåt, det gör han i alla fall, för jag har bett honom om att gå framåt. Börjar han nu titta för mycket här, då får jag gå över till tvåhandsfattningen. För att inte behöva ta för mycket i honom. Då kommer jag bara utbilda hästen baklänges istället för åt den riktning som jag vill. Så lika viktigt är det för mig att idag här inte bara rida för shows skull, utan jag är lika noggrann här som jag skulle vara hemma. För annars kommer jag att lära honom att det är okej att fuska lite grann. Man kan räkna med att när man är ute så här så kan man få 80% förmåga utav sin häst. Kanske inte 100 som man har där hemma. Men det är också helt okej. Jag tror att Braut fixar det idag också. Bra, här har vi öppnat igen. Det vi också tittar mycket på, det är att försöka spegla i våran kropp vad hästen ska göra, för att det blir så mycket enklare då. Och det är att vårat huvud parallellt med hästens huvud, våra axlar parallella med hästens bog, mitt bäcken parallellt med hästens bäcken, mina bakben med hästens bakben. Så då gör jag ridning. Jag blir hästen. Då kan man lätt bli ett med hästen. Det vill säga, när jag gör öppnan så tittar jag inte i färdriktningen, utan det är mina ögon i magen som tittar i färdriktningen. För där har vi höften. Men min framdel följer hans framdel. Så det är mycket genomtänkt utifrån kroppen. Det är därför hjälperna kan bli så minimala som möjligt. Så gör vi en diagonal, sluta. Och då måste jag hitta riktningen dit jag ska. Då gör jag en diagonal åt det här hållet. Diagonal, och sen så kan vi vända. Det är det som man känner igen som en bakdelsvändning eller en halv piruett. Det är någonting jag kan använda sen i både trav och galopp. Och hur centrerad den blir, det beror ju på hästens förmåga till samling. Framdelsvändning gör vi inte, men där just mot så gör vi en förvänd sluta piruett. Kan vi göra. Så att det är framdelen som leder. Precis som om det skulle vara en framdelsvändning. Men hästen är kontraställd för att det ska bli rätt till tyngdpunkten. Och för att man ska kunna rida det i alla gångarter. För om vi tar den framdelsvändning som vi har idag, den går inte att rida i trav och galopp. Så därför så har man vänt på det. Så det är en historisk vändning, kan man säga. Så vänder man för, om man nu behövde vända på framdelen. Men det är ju lite grann det här med barocken också. Allting skulle ju vara så himla svulstigt och vackert och fantastiskt. Så då gjorde man ju också en massa krumelutter bara för att det skulle vara lite snyggt.